Är bakplåtspapper bättre business än tidningspapper? Idag ska vi prata med Anita Sjölander som är vd för Nordic Paper som är på väg mot Stockholmsbörsen. Välkommen Anita. Tack så mycket Johan. Vad producerar ni? Vi Nordic Paper, vi är ett företag som tillverkar specialpapper inom två segment. Och det ena är då kraftpapper och slutanvändningen för det är då till exempel säckar eller påsar, oblekta. Och Natural Grease Proof, och det hittar vi hemma hos som konsumenter som bakplåtspapper eller muffinsformar eller när vi besöker ett café och beställer muffins. Högkvalitativa, starka papper och våra kunder som är konverterare har slutanvändare då inom både livsmedelsindustri och tillverkande industri. Var ligger era pappersbruk? Ja, vi har tre produktionsanläggningar i Värmland i Sverige och en i Norge. Och ifrån de här fyra enheterna så levererar vi papper till hela världen då. Och inom greaseproof papper så riktar ni in globalt, medan inom kraftpapper är det främst Europafokus då. Hur kommer det sig? Ja, om vi börjar med kraftpapper då så når vi våra kunder väldigt snabbt på Europamarknaden, både med material och teknisk support, vilket vi tycker är en fördel. Sen också så att greaseproof papper som har en högre prisnivå då, tillåter också en fraktkostnad på ett annat sätt som gör att den reser till hela världen på ett sätt. Vad är det för faktorer som driver efterfrågan på era produkter? Ja, men det vi ser nu så är ju att hållbarhetsfrågan är ju en otroligt viktig faktor i vår ökade tillväxt. Att vi som konsumenter, vi vill ju gärna göra medvetna val när vi väljer förpackningsmaterial. Men vi har ju också lagstiftning och exempel på det är ju single-use plastic-direktivet. Det är väldigt mycket material som ska ersättas på engångsartiklar. Skatter som exempelvis i Sverige på plastpåsarna. Men också annan lagstiftning som inom kemikalieområdet där vi har då PFAS-kemikalierna, fluorkarbonerna. Det är en kemikalie som vi inte använder vid tillverkning av vårt greaseproof-papper. Därför också som vi brandar oss som natural greaseproof. Att vi når de här egenskaperna på ett annat sätt än att tillsätta fluorkarboner. Men annat är också det är våra matvanor. Att vi äter ute, vi går på café, vi tar med oss mat hem. Och sen naturligtvis befolkningstillväxt, urbanisering och globalisering är också trender som stödjer vår affär. Hur har ni klarat coronakrisen? Ja, inledningsvis under våren så var väldigt begränsat som vi såg utav pandemin. Det blev lite gungor och karuseller där vi då å ena sidan sålde mindre då till restaurangsektor, professionell matindustri. Medan vi å andra sidan sålde mer bakplåtspapper som vi började baka mer hemma. Och det drev också en ökad efterfrågan på säckar till mjöl till exempel. Och sen såg vi också att en del av våra kunder då, som använde vårt papper för att skydda plexiglas ökade sin efterfrågan. Så att det var lite gungor och karuseller inledningsvis. Och sen ser vi att från vissa länder nu där man har haft nedstängningar under längre tid så minskar ju efterfrågan då. Där vi då i professionella sektorn vänder oss till restauranger och så där har vi sett en viss effekt nu. Hur påverkas ni av trenden med ökad återvinning? Ja, men det tycker vi ju är bra. Det är ju så att våran produkt är ju biobaserad och många krav på vår produkt som är i kontakt med livsmedel är ju att den ska vara ren och vi använder därför då ny fiber för de här starka papperna. Men sen är det ju jättebra för oss att fibern har ett liv efter det och kan återvinnas. Ni exporterar runt 95% av försäljningen. Det blir mycket transporter fram och tillbaka. Hur hanterar ni det ur ett miljöperspektiv? Ja, våra produktionsenheter finns ju med lite olika förutsättningar. Så baserat på förutsättningarna så hanterar vi lite olika. Då. Vi får i vissa fall då transportera med bil och ner till hamnar i Sverige. I Norge så har vi då också en hamn där vi kan lasta ut direkt ifrån produktionsenheten. Och där vi då behöver transportera på bil så jobbar vi ju med att hålla en hög fyllnadsfaktor då, så att vi ska minska per ton av vår produktpåverkan. Påverkas ni av trender med ökad e-handel och minskad fysisk detaljhandel? E-handeln, de jobbar ju också med att ersätta sina plastpåsar med pappersbaserade
förpackningar, så det är ju bra för oss också. Sen är då detaljhandeln är ju främst då livsmedelsbutiker som vårat papper, man hittar det när vi ska bära hem livsmedel ifrån handeln, eller också att vi lägger vårat frukt och grönt i en papperskasse. Så att där ser vi inte någon direkt påverkan. Mm. Nu vid noteringen så tar ni inte in några nya pengar, utan de aktier som säljs kommer från huvudägaren då. Kommer ni klara era framtida investeringar med egna medel? Ja, så är det. Att våra planer som ligger i framtiden här, det har ju ingen koppling till noteringen, utan det som ligger i planen, det kommer vi att finansiera med det vi har i kassan och vårt starka kassaflöde. Mm. Ni möter konkurrens från flera håll i Sverige, bland annat Billerud Korsnäs inom kraftpapper och Ahlström Munksjö inom greaseproof-papper, två Stockholms börsnoterade bolag. Hur många svenska bolag finns det utrymme på den globala pappersmarknaden och vad ser ni för eventuella konsolideringsmöjligheter? Ja, det är ju ingen slump att det finns så många svenska bolag i den här branschen med tanke på råvaran som vi har här och lång historisk teknikutveckling. Så det är ju inte så konstigt naturligtvis. Och marknaden växer ju för våra bolag som finns här. Så att det finns en plats för oss allihopa att växa på marknaden. Mm. Och om vi tittar på konsolideringsmöjligheter, så storleken på Nordic Paper, det gör att vi inte är ett företag som kommer att driva någon konsolideringsagenda med några stora projekt, utan det vi ser som möjliga tilläggsförvärv är någonting som matchar in i våra segment. Det är intressant för oss. Mm. Er huvudägare finns i Kina. Säljer ni produkter där också? Ja, absolut, det gör vi, och vi fanns ju på med Kina som marknad redan innan de köpte Nordic Paper, och vi finns där nu också. Så det är en av våra marknader. Mm. Om vi för båda segmenten, både kraftpapper och natural greaseproof. Yes. Om vi kikar på de finansiella målen då, så vill ni växa med 2-4% per år och ha en EBITDA-marginal kring 20%. Vad ser du som de största utmaningarna för att klara av målen framöver? Ja, alltså, vi har ju haft växt organiskt år från år under en lång tid och gjort det fantastiskt bra och lyckats öka försäljningen med gott resultat. Så det som vi ser vid horisonten och framför oss är inte några nya utmaningar som vi inte hanterar redan idag. På kort sikt så är det ju självklart den här frågan då med covid-19 och corona och hur det kommer utveckla sig och hur det ser ut framöver med städer och länder och nedstängningar. Men inga nya utmaningar som vi ser det. Hur är intresset från institutionella investerare för er notering? Ja, men vi uppfattar det som ett stort intresse från dem. Och vi har haft många bra möten. De har varit pålästa, ställt initierade frågor. Och många av dem uttrycker också att de uppskattar vår ESG-profil. Att vi har en produkt att erbjuda marknaden baserad på förnyelsebar råvara. Som har alla de här möjligheterna med matkontakt, livsmedel och biologiskt nedbrytbart också. Så att vi uppfattar att det finns ett gott intresse. Okej. Stort tack då, Anita, för att du var med oss, och lycka till. Mm, tack så mycket.